We're at the beginning of the beginning of this. Internet, tycker jag, bör inte stoppas av de faktiska geografiska gränser som finns. Internet borde ju kunna gå vidare. Certain levels, language is not a problem. It's about the business sense you have. Vi ser en globalisering som kommer fortsätta. Och språket någonstans för allt det här är kod. You have to have a big vision. You need to think big.